Jag har ju varit mammaledig i snart 5 år. Jag ser väldigt mycket fram emot när jag får ett jobb. Varför försäljning? För att jag är väldigt intresserad av försäljning. Jag har aldrig tvingat Rickard till det här med ridning. Men alltså, det har ju varit en stor dröm för mig. Om han vill rida ut med mig till westernfilm. Så här riktig kärleksfilm. Jag lagar typ aldrig mat till Dominic. Jag har gjort det en gång på 10 månader. Han får burkmat. Alltså det är bra mat. Jag känner både mitt och Jimmys jobb är lika viktigt. Då blir det lätt en konflikt om vem som ska ha Aron och inte. Gör alla andra artister då som har barn? De gör slut med sina partner. Omvandlar deras hjärna mitt nej till ett ja? Eller vad är det som händer? Okej, det räcker. Hallå! Sluta! Jag trodde aldrig att barnen skulle lyssna. De chockar mig. Sen sist har jag ju gått från 0 jobb till 3 jobb. Men snälla rara! Men älskling! Vad gör du? Jag älskar dig. Jag ska antingen hämta glass eller mörda mina barn. Jag återkommer. Seo, alla gotta på deras skolkyrko. Vi stänger dem så ingen tittar in. Mitt namn är Luma. Jag bor med min man Alexander och våra 3 små barn. Elias, Kevin och Leonora. Gå inte in med dina skor. Vi ska gå handla och jag vet inte fan hur det ska gå. Vad gör du, Kio? Ge mig den. Det är farligt. Alltså, sist vi var med så var barnen ändå mycket lugnare än vad de är nu. Nu har Elias kommit in i trots åldern. Han beter sig som en ren idiot. Låt jordgubbarna växa i fred. Elias! Varför sparkar du han? Kevin härmar Elias och då beter sig båda som de är kaos. Tur att vi inte har 4 barn för att äntligen kan vi köra en normal bil. Ingen jävla buss. De planerar tillsammans. Alltså de planerar attentat och utför det mot mig. Och Leonora, hon är så snäll. Hon är fortfarande mitt favoritbarn. Att ha 3 små barn, det är inget jag rekommenderar någon. Inte ens min värsta fiende. Men å andra sidan så är det ändå bra för att du tar hela skiten tillsammans. Men just nu är det inget kul, det är inget vidare. Ska ni vara snälla? Ja. Bra. Kom Elias, kom vi ska hämta en vagn. Alltså jag brukar aldrig handla med mina barn, aldrig. Jag brukar inte ta dem någonstans. För om det inte är Leos lekland så går vi ingenstans. Men idag är min straffdag. Idag ska jag laga mat. Jag straffas just nu. Nej, jag har faktiskt ingen aning vad vi ska äta idag. Vi får se. Vi går efter känslan. Jordgubbar! Alltså jag svär, det är inte ens mer än 7 stycken. Mamma, får jag köpa som mig? Om du trillar på ditt huvud, börja inte gråta, ha? Jag svänger. Ska vi ta en sån reggi? Du går då, gör du? När vi handlar, då ska de pilla på allt. De ska öppna grejer, ha med grejer som vi inte ska ha. Det går bra om de sitter fast, men inte så bra när de är lösa. De skriker, den ena kastar sig på golvet. Låt mannens vagn vara i fred. Det är inte vår vagn. Människor bara tittar på oss. Varför kan de inte bara bete sig som normala människor? Jag förstår inte. Hon gråter som man får tinnitus på riktigt. Vi vill bara få tyst på alarmet. Så hon ska bara vara tyst så vi kan gå vidare. Ursäkta, men det ska inte renoveras här. Du kan sluta! Ska vi ha sån lax? Jag vet inte om jag har fått med mig allt. Det vet man när man har kommit hem. Jag säger varje gång att det är sista gången. Men nej! Jag förstår inte varför jag inte slutar ta med dem. Tänk efter innan du skaffar 3 barn. På riktigt, gör det. Tänk efter och tänk noggrant. Vem kommer nu? Pappa! Jag är Isabel Soldati. Jag är 20 år, bor i Södertälje.
Och jag bor här med min fästman Rodrigo och våran lilla son som heter Dominic som är på 10 månader. Vad hade du tänkt att göra med det här köttet? Steka det. Ja, då gör jag satsiki. Snyggt! Va? Ska du komma upp? Ja, och sen så ska vi väl göra en sallad. Kan du hålla salladen då? Dominic är jättebusig, jätteglad och associal. Alltså det är nog det mest socialaste bebisen eller barnet som jag någonsin har umgåtts med. Han vet när han busar för att få han det här busiga leendet och bara springer iväg. Alltså han är bara helt underbar. Alltså om jag tänker så jag behöver vitlök nu. Då skulle jag inte typ kunna lita på att han på riktigt delar med sig av sin vitlök. För att han bombar med vitlök. Men det blir på något sätt asgott. Så du vet, jag tänkte göra satsiki. Jag behöver 2 vitlökskryddor. Yes, du vet. Jag ska hämta en klämma. Rodrigo jobbar som barnskötare. Har gjort det jättemånga år nu. Innan jag gick på föräldraledighet så jobbade jag som avdelningschef på en kläd- och skobutik. Försiktig. Luckan kommer på sänder. Dominic, nu stänger vi. Om jag skulle beskriva mig själv, då är jag väldigt ärlig, rakt på sak, rättvis och väldigt energisk och glad. Sen så har jag ett kort temperament också. Så ja, det är väl jag. Jag skulle aldrig säga att du är bra om du inte är det, för att då skulle jag bara skämma ut mig. Så vad gör du? Ska du? Alltså jag valde ju att bli ung mamma på grund av att jag är med i gamet. Jag hänger med i svängarna och jag bara vill starta min familj tidigt. Ska vi sätta ner dig? Dominic var planerad. Och jag förvarnade till och med min mamma och pappa innan. Min mamma sa, hon bara, jag backar i vad du än gör. Det var det enda hon sa. Jag är så hungrig. Det var faktiskt allgott. Allgott. Min familj är väldigt glada. Alltså vi skrattar jättemycket. Vi skojar med varandra. Vi försöker bara att vara oss själva och bara go with the flow. Alltså jag älskar att säga att jag har en familj. Jag är så tacksam för att jag har fått den här familjen jag har. Tysta leken börjar nu, den som pratar åker ut. Men jag vill säga, tysta leken börjar nu, den som pratar åker ut. Nelle put en minut, gud. Vår familj har utökat sen sist. Vi har blivit med katt. Så han är ett halvår drygt, heter Dexter och har tagit sönder 3 blomkrukor hittills. Så Leo, får man hoppa? Ja. Nej. Alltså sen sist har jag ju gått från 0 jobb till 3 jobb om vi räknar med unga mammor. Jag jobbar på ICA deltid och sen jobbar jag med sociala medier. Kalla mig inte influencer för då kommer jag få spratt. Kommer du ihåg att vi pratade om igår att det var lite läskigt att ha klänning på förskolan? Ja. Då lade jag ut den här bilden. Och så skrev jag att du var modigast i hela världen. Vet du hur många som har skrivit att du är supercool, den ballaste i hela världen? 800 stycken. Men jag pratar ju om liksom kvinnokamp, feminism, genus. Och det har känts viktigt för mig liksom från start att bidra med gott just då inom sociala medier där det är mycket hets om hur man ser ut och hur glada barn man har och hur näringsrik mat man lagar när verkligheten inte är så för typ någon. Och jag förstår inte varför vi fortsätter att visa upp en verklighet som ingen mår bra av. Vi kan spela in en ny. En ny vadå? En ny snurrfilm. Så kan vi lägga till någon musik som ni tycker om. Men då måste vi ha klänning på oss. Du har klänning. Ska du byta om till något som snurrar? Det är väldigt sällan folk lägger fram liksom den råa sanningen, för att det suger att ha barn, ofta. Nej, men det här är sista gången. Jag säger inte till igen nu. Nej, jag gjorde inte så. Jag bara jävla av. Stå still. Wow.
bara visa det som det är. Det handlar inte om att man måste ta fula bilder eller att barnen alltid måste skrika. Det handlar om att livet går upp och ner. Ibland är det skithärligt, ibland är det skitsekt. Ibland har man jätterent och ibland ser det ut som någon har sprängt huset. Men älskling! Så, vad gör du? Man kan ju inte vara i torktumlen, det är Aja. Det är så extremt viktigt som mamma att få känna igen sig och så här, gud, jag är inte sämst i världen för att jag gjorde så här. Oj, det är fler som har det så här. Jag hoppas att man mår bra när man går in på min Instagram. Att man kan känna igen sig, skratta, lära sig något. Snurra bröver Colin, Mila! Ni kan ni inte vara bröver varandra så jag får med båda på film? Så himla coolt! Wow! Är du high five? Bom, vad du kan! Vänta, nu ramlade Mila. Collins dansvideo har fått så himla fin respons. Det är så jäkla kul och det är så otroligt kul när folk skriver in att det är tack vare Collin och oss att de köper klänningar till sina söner och att deras söner vågar ha det. Jag vill absolut att Dominic får växa upp i Öseberga. Det är ju aldrig tråkigt att vara morsa till tre barn. Det där ser ju inte alls gott ut. Äntligen hemma. Mamma, jag ska måla ansiktet. Nej, absolut inte. Om du målar ansiktet så kommer du aldrig få måla igen. Okej? Okay? Du bestämmer. Jag hatar att laga mat. När någon säger till mig att du ska laga mat, det känns som att någon lavettar mig i ansiktet. Jag blir så jävla trött när jag bara står och ska vänta på att någonting ska bli färdigt. Och om jag går ifrån, då brinner maten. Och jag ska fräsa, och jag ska hacka, och jag ska diska, och jag ska... Nej, Alexander får gärna göra detta. Men idag ska vi laga lax med färdig sås. Egentligen här är mitt recept. Det står tillsätt bara lax. Så det är det jag gör. Jag tillsätter endast lax. Alltså nu, de sitter och målar. Och de har säkert ritat på bordet. Och folk frågar mig, varför plastar du in ditt bord? Om jag hade inte haft plast, då hade det hela varit som Sveriges karta. Det hade varit katastrof överallt, hela bordet. Mamma, den är inte dig båda. Mamma, får jag ta spikar? Det som gör dig till en bra mamma är hur din kontakt med barnen är. Du ska ge dem kärlek och du ska berömma dem och stötta dem i allt de gör. Varför går ni inte ut och leker i er trädgård som ni har massa med leksaker? Alltså många människor tror att bara för att man är gift så är man riktigt grym på att laga mat. Och helt plötsligt är man Gordon Ramsay. Det där ser ju inte alls gott ut. Fy fan. Det är inte så att man står i köket och övar hela dagen. Man har jobb, man har barn, man har ett liv, man har vänner, man har fika, man har många grejer. Man kan inte bara stå och lära sig laga mat. Fan vad tråkigt liv. Jag tror inte alls att den kommer bli lyckad. Så jag tar ut fryst pizza också ifall. Så... För att den ser ut som hundspia. Jag har ingen aning om hur många grader den ska vara på. Men vi lägger den på 220. Den som inte är mamma förväntar sig saker av en annan mamma som inte ens är rimliga. Men det fattar de inte förrän de själva är mammor. De tror att jag vill ha en dotter för att jag ska fläta hennes hår. Och jag vill ha en son för att ha på honom jättefina kläder och han ska inte få kladda ner sig. Nej, det är inte så, okej? Okay? Han kommer vara riktigt kladdig och din dotter kommer inte ens vilja sitta still eftersom hon har ont i sitt hår och du får inte kamma den. Hej, Bille. Varför så tidigt? Ska jag gå till mat? Det är en timme sen. Alltså, Alexander är jättegrym på att laga mat. Han brukar laga mat, han brukar tvätta kläder. Så han är en exemplarisk hemmafru när han väl är hemma. Det luktar så gott, Billy. Vad har du lagat för någonting? Vad är det? Det är korv. Jättegod. Såna långa tycker jag om.
Middagen idag, det gick bra. Alltså, jag vet inte, ingen smakade laxen för att den såg inte heller så god ut. Det var för mycket grejer som hände så den såg lite spyaktig ut. Tack och lov så behövde vi inte använda pizzan för att jag gjorde korvstroganoff och den var faktiskt god. Kiwi, var maten god? Ja. Vill du äta mer? Nej. Jag ska börja laga mat oftare, det ska jag faktiskt. Varför valde mamma strumporna? Idag så ska jag åka till Östberga och träffa min bästa vän som heter Majra som råkar vara Dominiks faster. SL alltså. Östberga är ju en förort. Det är liksom inte Östermalm. Så jag tror att det har varit väldigt mycket fritt. Man har inte tänkt på vilka kläder man har på sig, vilka skor man har på sig, utan man bara kör. Det har gjort mig öppen och liksom inte döma folk, tror jag. Han bara fattar ingenting. Vad ska vi göra? Ska vi köka? Jag ska promenera. Här bodde min farmor. Men hur känns det nu att jag bor kvar och du har stuckit flytta? Ända till Södertälje. Nej, det är hemskt. Det är på riktigt jättehemskt. Jag vill inte bo där. Du är ju från mig. Ja, alltså min enda vän. Det är på riktigt min enda vän. Nej, men alltså det känns inte bra. Alltså det är inte hemma. Jag är uppvuxen i Östberga och det är mitt hem. Alltså när jag går på de där gatorna och när jag går via parken och när jag går bland de här bruna husen, alltså det är kärlek. Men hur känns det för dig? För dem är det. Ni är ensamma och här liksom har han både sin morfar, faster, farmor, farbror, alla. Nej men alltså det känns ju alltså jag vill ju att han ska växa upp här för här har ju vi vuxit upp. Jag vet att det är bra här. Det känns skönt att vara i Östberga. Jag vill absolut att Dominik får växa upp där och jag skulle vilja att han går på dagis där och får sina vänner där för det känns tryggt. Ja, jag tror så här 8 bitars. Det är ju aldrig tråkigt att vara morsa till 3 barn. Det är ständigt liv. Så jag brukar tänka att det är det absolut bästa som har hänt mig och absolut jobbigaste. Leo är ett arsle av rang just nu. Alltså, han är så jobbig och så himla söt. Han pratar ju fortfarande inte så bra. Så vi kämpar ju på med talet för honom. Colin blir 5. Jag har varit mamma i 5 år. Helt galet. Nu är han verkligen en person som har kompisar som vet om hur man ska se ut och klä sig och bete sig. Och man märker att alla de här liksom intrycken och normerna har börjat satt sina spår. Glöm inte att tvätta er också. Ja, jag har blöt. Oj, oj, oj! Mila, nu är hon inte en bossig 10 månader, utan hon är en bossig snart 2-åring. Så nu kan hon göra mer. Typ öppna upp dörren, hämta godis själv, öppna frysen, dra katten i svansen. Så hon är ännu jobbigare. Fem puss. Nej! Nej! Lura du mig? Snälla, du överlever. Ska du komma upp? Men du ångrar dig ju alltid. För då tar jag upp dig och sen säger du nej. Bada. Okej. Kom upp då. Det bästa med att vara förälder det är att se bilder till sina barn. Eller... Jag vill läsa Musse och Helium sen. Du måste vänta. Vänta. Näsan. Nej, kom. Låt mig ta näsan. Pappa! Var är pappa? Jag är allt. Jag är mamma, pappa, fruman, städerska, matlagerska, handlare, planerare, kalasfixare.
Men Maltas är... Maltas är som en shetlandsponny på grönbete. Han är som en lungko som bara lunkar. Medan jag är den här Duracell-kaninen som bara, hallå, kom igen nu. Nu ska vi läsa här. Det är ett nytt kapitel. There's no hood like motherhood. Alltså det är galet. Hur man kan älska någon som är så jävla jobbig. Det ska inte gå ihop, men det går ihop. Och sen lägger man dem på kvällen och allt är glömt. Och man ligger där och bara, åh, de är så snälla, söta och fina. Musse skruvade på sig och tittade sen på Tata. Visst är det rätt, Tata? Ja. Ja. Så. Nej, jag kan inte baka. Nej, men du ska använda din telefon. Jag fick ett litet tips så att de får vänja sig och vara i sängen. Så jag längtar så mycket att kunna säga till Liam, hej då, nu ska jag gå till jobbet.